God middag mina damer och herrar, Kristoffer Jarnvall, Nyhetsbyråns chefredaktör. Ja, jag sitter här i bilen, ser ut som, och det gör jag faktiskt också. Jag ska ta tåget faktiskt till staden. Jag är helt oinspirerad av Greta Thunberg, men tåg är väl ett bra samfärdsmedel. Man kan sitta och läsa och skriva och annat, men det var inte det jag tänkte prata om, utan det är det här med frisläppta säkerhetsrisker ute i vårt samhälle. I höst nu så har man släppt ut, som ni alla vet, en handfull islamister. Man kan inte utvisa dem, men de har släppts ur förvaret i alla fall, trots att Säpo har påpekat att de är säkerhetsrisker. I fredags var en extra debatt i riksdagen där vänstern kramade de här säkerhetsriskerna och tyckte att deras mänskliga rättigheter var väldigt viktiga och att de borde få gå omkring i samhället hur som helst. Det var andra som inte tyckte det, men det ligger väl i farans riktning att de får fortsätta att vandra omkring i samhället och sprida sina villfarelser hos oss alla tyvärr. I fredags så skadades också ett antal människor av en terrorist som högg omkring sig med kniv på en shoppinggata i Haag i Holland. Samma dag i fredags alltså mördades ett par människor med kniv och flera skadades i London av en islamist som hade släppts ur fängelset villkorligt, visade sig. Och han sköts sedermera ner av polisen. I lördags så var det en terrorist med islamistiska förtecken som körde in i en sporthall i Märsta så att 14-åringar som spelade handboll fick fly för sina liv. Och det visade sig mycket riktigt att Säpo hade en akt på den här personen. Och ja, det var inget vanligt ärende, utan det var en säkerhetsrisk som bara gick fri i vårt samhälle. Och då kan man fråga sig, är det rimligt att sätta mänskliga rättigheter för de här figurerna före våra mänskliga rättigheter och bara släppa ut dem? Ja, det tycker ju inte vi här på Nyhetsbyrån i alla fall. Vi säger så här, lås in dem ordentligt, eller också utvisar vi dem och låter andra låsa in dem. För så måste det ändå vara det enda logiska. Tack för att ni lyssnade, vi hörs.